Nu finns boken Hälso- och sjukvård 1 för vård- och omsorgsprogrammet. Boken går självklart även utmärkt att använda i andra utbildningar och som kompetensutveckling. Författarna till boken är Johan Strömberg och Anna-Karin Axelsson. Johan är legitimerad sjuksköterska och vårdlärare. Han arbetar för närvarande som skolledare inom vuxenutbildningen och som avdelningschef i Skövde kommun. Anna-Karin är gymnasielärare och skolledare och har utvecklat underlag för validering inom vård- och omsorgsprogrammet. Hälso- och sjukvård 1 ger eleven grundläggande kunskaper om hälso- och sjukvårdens arbetsområden och organisation. Den ger även goda kunskaper om hur folkhälsoarbete bedrivs. Boken beskriver arbetsuppgifter inom vården, symptom och tecken på sjukdom samt medicinska åtgärder och medicintekniska uppgifter såsom rehabilitering, habilitering och egenvård. Likt samtliga vårdtitlar från samma utbildning följer hälso- och sjukvård en tydlig struktur. Varje kapitel utgår från kursens centrala innehåll och innehåller korta kontrollfrågor, sammanfattningar, studieuppgifter, reflektions- och diskussionsfrågor samt praktiska övningar. Ett tydligt upplägg ger en bra grund för diskussion, begreppsförståelse och för att utveckla yrkeskunskaper. Böckerna finns i tryckt form som onlinebok med inläst ljud och digitalt i vår plattform Campus. Du missar väl inte att böckerna finns inlästa på Övningsmästaren, fritt för dina elever att använda. På sanomautbildning.se/vård hittar du mer information om vårt utbud inom vård och omsorg.